Jag lär Så behöva är det. käka efter den här matchen. Kan vi vinna lite game kanske? Ja, jag kan vinna utan att jag är med. Vart ska vi droppa då? Vart ska? Vad är det som händer? Är det laggigt för er? Nej. Jag är kvar i... Vänta, vad är det som händer? Kolla stream! Vad i... Så vad gör vi? Vad gör vi? Ja, nu. Space gick bra. Och vad gör vi nu då? Jag hoppar Snobby. Ja, vi hoppar också Snobby då. Jaha, så du är... Ja, det var sinnes, men vi är med nu. Sjukt att Sunolicious spränger Fortnite-kodningen på Dirun. Ja, and they wish, and they wish, and they wish. Har du hört Fortnite-remixen på den, Suno? Ja. Man är ju deployad typ nu, alltså. Mm. Vi glider länge. Svensk lama-drama, välkommen till Team GG. Tack så mycket för det. Svensk lama-drama. Ja, det är stört. Jag ser en till kille. Okej. Han kanske går för... Nej, det ser inte ut som drop. Det. Han med röda flaggen, eller? Ja, eller med röda glider. Jag kör längst åt höger, tänkte jag. Jag kommer nog droppa till, in han innan. Drar nog till dig. Jag kommer nog droppa innan, typ. Ja, du är väldigt långt ner. Ja, men det jag blir är bra. Långt du ner. Kanske i stora huset, eller vart ska han ens? Jag kör det andra huset bredvid dig, tror jag. Han kör vid poolen, exakt. Mm. Ja, jag drar huset längst till vänster. Han var ju själv, den där killen. Så var det inte ens något här. Se om han har koll på vad han gör, eller ja, fall han bara liksom... skevt. Så var det bara en trap. Nacka så du inte dö på den killen då, och se, bara så... Vem? Är det vi och vi en droppar till? In i... Ja, en i huset näst längst till höger, bredvid Sune. Så där jag springer nu, alltså. Nej, nästa hus. Ja, jag får ändå en shotgun. Huset rakt fram. Jag får ändå en shotgun nu, så det är lugnt. Det är bra att ha självförtroende. Ja, det är tur. Var är han? Är det där du går in nu, Suno? Nej, jag säger det. Nästa hus. Här alltså, över staketet här. Ja, jag skulle ha tagit minis först. Ja, jag har minis till någon sen om ni vill ha. Där du springer nu, Suno. Där, jag ser han. Är han bra? Bra. Han är inne i huset där. Men ja. Softa hos sig. Är han bra? Han är ju här inne. Jag har ingen aning. YOLO. I have no idea. YOLO. Han är inne i huset. Ja, ni får lösa det. Nikira biffen. Åh, vad nära det var att jag dog också. Nu kommer han. Nej, Ossi. Ja, här var det ju faktiskt två. Shit. Okej, jag kommer. De är på övervåningen här i vårt hus. De kommer, de springer ner. Ja, sniper boys. Men jag vet inte vart ni är riktigt. Jag springer ner i källaren och ser. Aj. Aj, det är en kille här. Oh! Hur dåligt droppade den här skåden? Bang! Knockad. Bra. Jag finishar. Fick honom. Finish också. Oh, jävlar vad jag måste skrikit där. För jag blev svinrädd när jag såg honom. Vem är det som skjuter? Hallå? Det är jag. Det är jag som dödade en kille. Han dog där, så det var sista i skåden då. Så jag grabbar. Så vi tog vår sinne alltså. Ja. Bra. Trevlig start, bro. Det är det sjukaste av allt var han som kom där trodde jag var du, Frolle. Så jag blev ju såhär chockad när jag såg att det inte var du. Kolla, vad lite HP jag har nu. Men hur, vart var de som droppade? Jag såg ju inte en kott av dem alltså. Nej, inte jag heller alltså. Jag älskar att någon skrev, Suno kommer inte klara av oss här. Vad fan snackar han om? Du har ju redan klarat av att hänga med i samma squad, så att... Redan klarat första testet. Var du som satt upp trap, Frolle? Nej. Okay. Har ni någon shield? Det ligger en... Ja, jag har minishield, fyra stycken. Ja, jag behöver. Båda ni behöver. Medkit också. Ja, jag poppar precis. Nej, måste se. Ligger två där. Var det? Ja, där. Fan. Det ligger en hand... Nej, jag har en handsmen på mig. Jag vet inte om du vill ha oss. Vad för något? Med? Nej, handsmen. Vadå? Är den bra ens? Fan, vad det här gamet laggar. Mm. Jag sa internetlag. Boys, det är nog dags. Och kubba. Ja. Och jag som måste ha lite HP också. Vi har en bit. Men du hade ju bandage, va? Nej.
Jo. Nej. De låg in i det huset, jag droppade dem för handsmän i ett rum. Det var ju dumt, ja. Det var jättedumt av mig att jag inte såg det. Ja, men vad fan, vi löser. Ja, vi kubbar. Så inåt. Ben, jag måste fan luta, det är kista här. Jag måste luta. Fan, jag hatar, varje gång jag skjuter med shotgun blir det alltid 90 HP. Varför inte 100? Ja, det var jävla tur att jag lootade, jag hittade fan en bolt. Otrevligt, då har vi två bolts, jag också en. Och jag har två shotgun och en burst. Jag har en slurp till oss, lill Uzi. Ja, bra. Har du inga med? Nej. Men vill du hitta något här? Agiv. Vi ser om det är lootat på fotbollsplan. Fortnite har kraschat, därför laggar det för vissa. Min kompis laggar det för också, han har en bra dator. Okej. Okay. Då förklarar det allting. Yes. Tack. Fin killen då som... Det är en stor kill där, Ossi. Vi kan ta den. Ja, det är olootat inne. Nej, det är olootat på fotbollsplan. Det är ändå lite jobbigt. Med tanke på hur bråttom vi har. Han pullar på en 6am and cut with me. Du såg den eller, Ossi? Ja. Men så länge vi får bandage nu, för jag har bara 30 HP alltså. Ja, jag vet. Bandage. Vi måste röra oss, du måste röra in, Ossi, för du har inte mycket HP. Det är det som drar dir. Ja. Jag ligger en till bolt, shit. Ska jag röra mig eller? Ja, jag skiter i mina minikills och tar bolten. Jag har två bolt på mig nu, men det är för att du ska få en snart, Ossi. En varå? Ja, Suno, du är en finare kille. Ja, fan att jag är det. Jag har två stora kills och jag har en bolt. Och jag letar för fullt bandage, tror jag, Ossi. Jag hittar ingenting. Aj. Det är som att de har tagit... Jo, här! Hitta! Bra. Men jag har... Jo, jag får skita i bolten. Det här är ju jobbigt. Lämna bolten för fem bandage, det är ju liksom såhär. Här är det ju också en kista från, det kanske finns med. Ja, jag ska kolla. Ja, jag kommer snart. Nej, men en slurp. Den du kan jag ta. Jag har plats för den annars. Ja, men jag kan ta den för jag är full. Ja, okej. Okay. Jag har två stora shields om du vill ha en. Nej, du har full. Jag har full, så det är lugnt. Nej, så måste vi skippa bolten. Jag är i zonen. Bra. Det kanske finns det någonting här. Aj, jag så mycket det går så kommer vi snart. Jag är Enkelboy, Mattias, Isak. Jag är dock vid tiltet nu. Ja, det är ju smart. Med sådär HP. Ja. Aj, fin timing. Kom måste jag här säga. Bakom trädet nu där jag står. Och droppa eran skit. Ja, de är i stora huset. Trump Tower. Tilted. Här har du din sån. Tack så mycket på. Jag tycker vi kanske ska, vi får se vart den tar vägen. Ja, vi tar oss runt här på tiltet eller? Lite ja. Skift eller något. Ja. Jag tror det blir lite svårt att plocka dem på Trump Tower. De är där, jag ser ju huvudet. Nej, skjut inte för fan. Nej, men fan, huvudet svävar som du gjorde för kaktus. Det är buggat Fortnite nu alltså. Det händer fan inget när jag skjuter, när jag bygger. Det händer fan 10 sekunder efter. Ja, det är jättemärkligt just nu, Forry. Det laggar jättemycket för mig alltså. Det är precis som FIFA nu typ. Ja, det är som att de har lånat EA:s servrar idag typ. Det är kista borta i Shifty i lilla huset, ska vi dra och kolla. Är vi sugna på mer loot? Ja. Eller är vi good? Det händer ju när jag slår. Är det bara jag som laggar eller? Ja, jag laggar lite, men inte så mycket, men jag vet vad du menar. Det är dörr här. Den kanske var tagen ändå, kista, jag vet inte. Ja. Uppe på kullen, eller? Åh, jävlar vad det laggade där, du. Jag säger ju det, det laggar ju hur mycket som helst. Ah, fall damage, 2 HP. Fan, vad onödigt. Nej. Ja, det här är det läskigaste på hela spelet att behöva springa över den här floden alltså. Man hatar den här floden på alla sätt och vis. Här har de byggt upp sig. Vad är det som brukar hända vid floden? Folk springer vänster 15:30 ute vid bron. Det är ganska långt bort dock. Okej, ska vi röra oss dit? Från tiltet var det. Ja. Det händer ju inget när jag slår. Jag är ju fan upp efter det här gamet. Ska vi röra oss dit eller ska vi... Jag vet inte.
Ja, det är jag antar att de är vid berget där, typ. Ja. Eller längre med, eller nästa berg, jag vet inte. Ja, jag rör mig upp här i upp här emellan. Ja, det var bra den första. Ja, och de andra tre också kände jag. Ja, det är bra. Fint. Ja, jag ser dem. De är uppe på det bortre berget, typ borta vid trasiga huset. Ja, ja. De kubbar upp för nu, två stycken. Ska du prova? Skjut. Ja. Nej. Jag har ingen sniper till dig heller att se. Nej, men det är skitsamma. Jag kan inte ändå. Men... det var någon som kommenterade på min video att det tar typ att man måste skjuta framför. Ja. Det är ju fuckat ju. Att man måste det. Ja, det är inte som i kod här. Nej, utan det är drop. Det är, och du måste skjuta högre för den droppar i kulan också. Det är bullet drop. Det där är ju inte ens... Är det ens möjligt i verkligheten? Det är högre folk. De har byggt en... Ja, jag i verkligheten? Det är väl så det är i verkligheten? Om du trodde verkligheten var som kod så... Ser du den triangeln där? Du fattar vad jag... Det är ju inte så. Ja, jag ser. De står ju på den. Ska vi dra en varsin på han? Ja. 1, 2, 3. Så flyttar han precis alltså. Ja, ah, men du skojar. Ej, där de bygger. Berget rakt fram. Berget rakt fram. De skjuter. Ja, ej. Ja, tack Ossi. Oj, nu råkade jag bygga ut dig. Ja, men det är bra. Var är de? De är där på berget. Står och pikar. En är där uppe också, va? Nej, han är där nere. Båda två är där nere. Grenade launcher. Han missar. Nej, det gjorde han inte. Är det han som bombar nades alltså? Hopp. Det är bra. Ja, de rör sig uppåt på toppen. Vi är inte i zonen, boys. Nej. Nej, jag vet. Fuck! Nej, jag träffar han nästan. Det händer ju fan inget när man bygger, det händer ju en halv minut efter. Nej, det är sant. Var är de? Ner till höger löper det folk in mot, mot Salty. Aj. Är ni i zonen? Ja, det är ni. Fuck! Men var det? De är ju där, de står ju rätt öppet. Han står till vänster om allting. Jag kommer till fan till dig nu. Nej, de hoppar ner. Va? Ja, okay. Bra, det måste vara i full damage. Hopp. Oj, de är fyra pers. Hur blev de? De dubblerar sig precis. Fan, jag har ingen... Nej, några kommer runt berget också. 75, 60-75. De ska... 60. Där nere ja. För. De bygger ett berg där. Där nere menar du? Alltså, ja, men det är de som var där uppe. De slutsar ner. Ja, okej. Okay. Ja, ja. Alla de kubbar ner. Fyra pers. De är, löper i mitten, ser du? Yes. Nej. Och öj borta till höger också. Ser du fabriken? Kubbar den skåd. Bakom trädet är de. Stora trädet. Ja. Jag måste reloada. De står helt still. Det är jättedumt. Alltså det är helt sjukt. Det är så laggigt. Det är helt stört. Ja, nu går det inte ens att spela. Nej, men det går inte. Det hjälper ju inte att sikta på folk. För liksom... Ah, ja, det laggar sönder. Nu är det inte ens jag som är skotten kommer ju en halvtimme. Ja, ja. Vi behöver inte långt för nästa cirkel, men den kommer om 20. Ska vi röra oss nu? Ja, jag hoppar ner redan. Ja, nice. Bra, boys. Jag har inte byggmaterial alls. Bra svenska. Inte jag heller. Har de, är det fort, nuvarande fort borta till höger där? Är de kvar? Vet inte. Det är frågan. Det är ett dropp här ju. Är det så? Ja du. Bra. Oh shit. What? Antingen skjuter någon. Jo, det gör eller någon. Någon skjuter. Ja. Eller? Har du mycket byggmaterial? Jag har ingenting. Nej, inget alls. Jag kan inte ens bygga. 150. Jag har... 3. Mm, jag har 115. Jag går för droppet. Ja, gör det. Jag tar det här trädet och bygger upp mig på kullen. Då följer jag fan vänta. Efter. Vänta. Så ja. Hur byggde du in dig med? Ja, jag vet.
Vi gör så här. Du vet inte hur man editar heller. Jo, men det går snabbare att göra så här. Legendary Scar. Det är någon som skjuter, va? Är det så? Ja, det Legendary Scar. Mm. Ja, ja. Det är lugnt också. Jag har en stor kil om någon skulle bli träffad sen. Så ni vet. Oh damn, de skjuter ifrån fortet till vänster vid berget. Ja, jag har fan inget. Ska du inte bygga upp den? Den där alltså. Nej. Va? Nej, det var inget. Det är bra. Jag menar, ja där är de ja. Nej, jag fick nästan skada alltså. Bra, Sune. Jag har nästan ingen ammunition nu på någonting. Typ. Det är bara 16 pers kvar. Det kommer bli som förra gången. Att jag inte har någon ammunition och vi vinner. Ja. Jag har, vänta, vad har du inga AR-skott? Nej. Här. Hur mycket har du ens? 52. Ja, 82 nu. Ja, jävlar. Ja, de är där nere vid alltså, det är nästan inte värt att slösa ju. Inte om de är kvar, jag ser dem inte i den vänstra. Nej, inte jag. Dansar du, Sune? Ja, det var jag som gjorde Make It Rain. De har sprungit längre ner. Nej, de löper rakt fram. De... Aj. Men vad fan? En är HS. Jag fick honom, jag fick honom. Ja, HS honom, så inåt. Bra. De pushar ju där borta. Rakt på en ner, de pushar de andra där. Jag ser det. Ja, nej. Hur var inte det där träff? Ska du ta droppet? Det är dropp rakt fram. Tänkte ta allting här bara. Det är bra. Vi tar droppet snart. Vi chillar här lite, för vi är nästan i nästa cirkel också. Var det mycket byggmaterial eller på den killen? Ingenting, typ. Ja. Fan. Fan, ta huset så jag har en typ. Det är bra. De där pushade ju bortåt, så de typ sket i oss, kändes som. Folk bakom, en kille bakom. Yes. Han är skadad en gång. Stora trädet rakt southwest. Yes. Han måste röra sig inåt, så han kommer att pusha hitåt. Ska vi smattra trädet till det direkt, eller? Nej, vi softar. Ja, det är fler där. De langar nades, backar bak oss i. Fuck. Softa, de måste ju pusha in mot oss, så det är bara att softa. Nej, från Salty också. Japp. Alltså vi är ju mitt i zonen så det är inte helt otippat. Nej, jag har... Fan, jag har inget byggmaterial. Vad fan är ni någonstans? Är ni här? Ja, 95 skada plus 110 typ. Alltså jag fick in en sniper. Jävlar vad långt bort ni var från mig alltså. De har roterat. Det är nog de ifrån som var till vänster förut som har roterat typ. De har en liten bas där också. Här var det lite grejer. Nu kommer zonen boys. Men det är lugnt för oss va? Ja, det är att ta i. Jag har inget byggmaterial men... Men de... Ja. Aj. En kille är ju ganska close alltså. Ja, jag ser det. Jag försöker rotera runt lite här. Fuck! What? Jag försöker rotera runt, jag måste ha någonting att bygga med. Han är jätteclose, han är jätteskadad. Ja, jag ser det. Aj. Jag ska dra med, boys. Måste medda. Åh! God damn. Ja, jag går nog ner nu också, tyvärr. Är det så? Kanske. Ja, jag är inne på minus. Bra. Jag kommer till dig, Frolle, typ. Ja, du, nu är det nog ganska kört. Jag har den här. Knocka en av dem. Nej, jag... Oh, shit. Ja, du, nu är det kört här, alltså. Jag har typ ingen byggnad. Knockad, en till. Det är två skåds, det är mer än en. De har fler att fightas mot. Jag kommer till dig om du vill reviva. Eller om jag försöker poppa medkit. Ja, smattra lite till där då, buddy.
Vi måste röra oss inåt om 5 sek, Frolle. Frolle är i zonen. Ja, de är jätteweak där borta. De är döda. En av dem. Jag är bakom dig nu. De är down, de är down. Det är bara 2 pers kvar som pushar från andra hållet. Ja. Du får gärna... Håll oss, håll oss. Shit, sorry. Jag såg inte. Och jag har bara 1 bandage med. Ja, jag har ingenting. Ja. Och 50 HP. Så vi har lite HP och en drömboll. Nej! De knockar mig, de är uppe på berget. Uppe på berget. Åh, jävlar vad YOLO det där var. Ja, jag dör. Ja, jag kommer också dö. Nej! Jo. Det går fan inte att spela det skitspelet när det laggar. 2 kvar. De vann va? Fuck. Ja. Ja, men det är hur laggigt som helst. Men ja, vi har nytt tittarrekord på 1600 tittare här inne. Vad är det som händer?